Nu, det första du ska göra är att ta ett hjul och en rundstav. Och sen tar du och vässar. Så att det blir en bra spets. Sen så ska du slipa andra sidan med 80 och 150 så att det inte blir så vasst. Det var 80. Sen börjar du med 150. Det var bra. Slipad sida. Tar du rundstaven och sätter fast den i hjulet. Och sen så tar du en träklubba. Och sen slår du ner den. Så att den sen ser ut så här. Sen så kan du dekorera den med tuschpennor eller måla den med målarfärg. Vad är detta? Vad heter den här filen? Halvrund fil, rak fil. Varför var inte... Sen när du har målat så är det bara så är den klar.